Marcelo Fernandes 5-0 i dagens träningsmatch mot Hässelby SK. Vad är det som gör att ni vinner? Nej, att vi är det bättre laget och vi jobbar efter, vi är metodiska i det vi gör och hur vi bedriver ett anfallsspel och försvarsspel. Det är väl det som fäller avgörande. Sen har vi bra kvalitet där uppe, även om jag kan tycka att vi skulle ha gjort några mål till faktiskt, i synnerhet i första halvlek då. Nästa match för er är ju seriepremiären borta mot Älvsjö i Division 1 Södra Svealand. Hur går tankarna inför premiärmatchen? Nej, att vi måste fortsätta jobba med det vi är bra på och återigen vara metodiska och noggranna i anfallsspelet och även i försvarsspelet, så får vi se lite vad den här säsongen har att erbjuda. Skulle du säga att laget är redo inför premiären borta? Ja, men det tycker jag. Vi har haft några veckor som har varit riktigt bra och det är en bra stämning i gruppen. Det är lite elektriskt skulle jag vilja påstå, så att vi är revanschugna. Vad blir det viktigaste för er i säsongen för att göra en lyckad sejour i Division 1 Södra Svealand? Helt klart att vara ödmjuka. Alltså match för match och jobba hårt. Liksom. Det finns inga genvägar. Skulle vi fuska i något skeende i matchen eller matcherna så kommer vi få problem. Efter den senaste försäsongsmatchen nu idag, är du nöjd med hur försäsongen har sett ut inför Division 1 Södra Svealand? Ja, jag tycker vi har jobbat på bra. Jag hade väl önskat att lagen från norra Svealand hade kanske kunnat erbjuda lite bättre motstånd. Men överlag så tycker jag vi har gjort en bra försäsong och vi känner oss redo. Daniela Novakovic 5-0 i dagens träningsmatch mot Hässelby SK på Grimsta. Vad är det som gör att ni vinner? Jag tycker vi har ett fint bollinnehav, värderar våra lägen, många fina anfall och sätter dit våra lägen. För din del blev det 3 mål i dagens match. Hur ser du på din insats? Jag tycker att vi gör det bra som lag. Vi gör det enkelt för mig som forward att sätta dit mina lägen. Sen har jag ett par lägen jag tycker jag borde satt, men 3 mål är helt okej ändå. Hur ser den personliga målsättningen ut inför säsongen? Hjälpa laget så mycket som möjligt med mål och poäng och med ett bra spel. Vad blir viktigast för er för att göra en bra säsong i årets Division 1 Södra Svealand? Var med från början och ta en match i taget, tror jag är viktigast.